Okej, tillbaka igen. Jag tror det är några förlämpningar som jag inte har lärt mig än, men vad fan. Vi kör vidare och hoppas att vi kan spöa skiten av Swordmaster. Telefon! Okej, okay. Inget viktigt som vanligt. Det är tänderna när folk ringer på en, eller ringer på en, ringer till en och sitter och spelar. How dare you approach the Swordmaster without permission? Which I surely didn't give you. Så såg hon ut i originalspelet. Hi, I'm selling these fine leather jackets. Do you have one in size 3? 3? Nej, det... Of course you don't. Nu är en femma. Because you're not really a jacket salesman. Let's be honest. You're here to prove yourself to the pirate leaders in hopes of one day being as immoral as they are. Yes! Yep. Nailed it right on the head. Gee, you're smart. I can tell by the sarcastic expression on your face that you've been fully trained by Captain Smirk. Yep. Let's get this over with. Okay. I've got the courage and skill of a master swordsman. Det är inte samma. Nu ska vi se. Courage and the skills. Gå igenom mina anteckningar. Fan! I got the courage and the skills of the... And I've got a little fan for you. Get the point? Every word you say to me is stupid. Everything you say to me is stupid. Vad kan det vara? Everyone is shuffling. Nej, den finns nog inte med. I'd be in real trouble if I used them. My name is feared in every dirty corner of this island. My name is feared. Nej, alltså hon ger andra förolämpningar än de vanliga piraterna. Nej, så jag har ingen aning. So you got that job as a janitor after all. Oh, det var rätt. Skriva. No one will ever catch me fighting as badly as you do. No one will ever catch me if I catch you run that fast. You måste run that fast? Kom igen, klarar jag. My wisest enemies run away at the first sight of me. Hade jag någonting med att hon... Fan, nej. My wisest enemy... Oh, kom igen. Fan, den har jag inte svar på. Oh, yeah? Ursäkta! Fan är det med mig? Jag hostar och... My sword is famous all over the Caribbean. My sword is famous. Okej, okay, den har jag svar på. Den. Too bad no one's ever heard of you at all. Kom igen, kan jag få spöa henne nu då? My last fight ended with my hands covered with blood. Skar du dig när du rakar dig? Nej, åh, vänta, den här har vi för fan svar på. Så, inte pilla näsan. I hope now you've learned to stop picking your nose. I hope you have a boat ready for a quick escape. I have a boat,
Vill du låna en? Why? Did you want to borrow one? I give up. You win. Yes! Well, yes! I hope you're happy. You can go back and brag to all your friends about how you beat... Oh, I will, bitch. I will. Proof. Here. This should convince them. Aha. Då fick jag... nu har jag glömt vad knapparna är. It says, I beat the swordmaster. Jag fick en t-shirt där det stod att jag spöade henne. Åh, oh, roligt, det tyckte jag det var. Det var så roligt, så roligt. Ja, titta, jag skriker av skratt. Åh, vad roligt. Oh, jag ska in och duscha snart, men jag kör lite till. Var är jag? Där. Du bör inte slåss med mig nu. Nej, men vad fan. Jag har ju redan... Sorry to bother you. Be on my way. Okej, okay, jag kommer ihåg att jag retade mig på detta första gången jag spelade också spelet. Att de hela tiden var på och skulle... Det stannar en när man, fast man har klart det. Vad fan har vi kvar nu egentligen? De hade... vi ska hitta en skatt. Back to free for left to free for right to free for. Detta är ju hur jag ska gå någonstans. Och klicka där. Frågan är var. Vad har jag för saker egentligen? Jag är in i skogen. Jag råkade springa in där tidigare och jag för mig att det var någonting som jag... Snörvel. Får fan inte vara för kyl idag. När jag spelar in detta så är det livestreamen ikväll. Vilket troligtvis har varit redan. Naja. Nej, jag ska gå under här för att jag tror att det är... Precis, jag såg dem här innan. My, what an unusually bright yellow they are. Pick up. Så. Då har vi en sådan. Alltså, kan det vara, nu ska vi se om vi går ut. Kan jag hitta ut härifrån? Är det där? Så vi börjar från början. Ja, och så in igen. Nu ska jag skriva ner här på ett litet papper. Så, nytt papper. Förolämpningarna var på det andra. Tittar vi på kartan. Nej. Det var inte den. Nu ska vi se vad det står. Back. Left. Right. Varför gör jag inte bara pilar istället? För att jag vet inte vad back är. Okej, då skriver jag hastigt. Left. Right. Varför får ni sitta och lyssna när jag gör detta? Jag vet inte. För att det är så satans intressant. Åh, vad roligt vi har det. Right. Left. Back. Skriver jag rätt nu? Nu ska vi se här. Back, left, right. Left, right, back. Right, left, back. Jag gissar att detta är instruktioner. Fan, så gör man. Instruktionerna på hur vi ska gå igenom. Så back. Det får jag ju till och... Vänta. Left, right. Är detta back? Mitten då? Nej, vänta. Nej, det var ingen neråt. Okej. Okay. Kan det vara back då? Back.
Left. Vi chansar. Så det likadant ut eller han bara right. Det är en röd blomma. Back left right gick vi, va?